Vi ska hålla oss kvar vid kärlekstemat, men vi ska byta rubrik och komma in på musikaler eller operett som det heter förr i världen. Denna scenuttrycksform handlar ju nästan alltid om kärlek, och där kan det fara iväg med kärleksduetterna på det mest ystra sätt. Och här kommer ett exempel som kanske inte är så typiskt, kanske inte ens trovärdigt, kanske inte ens ett exempel, jag tänker efter. Men här är det lika fullt. Det är Roberto och Dolores kärleksduett ur musikalen Kärlek och plockepinn. Med andra flickor blir jag så knäpp. Om de vill kramas säger jag slätt. Om de vill kyssas spricker min läpp. Med andra flickor blir jag så knäpp. Men inte med dig, Dolores, inte med dig, nej. Inte med dig, Dolores, nej. Med andra pojkar blir jag så glad. Om de vill kramas säger jag ja. Om de vill kyssas går det så bra. Med andra pojkar mår jag så bra. Men inte med dig, Roberto, inte med dig, nej. Inte med dig, Roberto, nej. Med andra flickor jag så knasig, men inte alls när jag är med dig. Nej, Roberto, det tror du bara. Du blir precis lika knasig med mig. Nej, jag blir smart och klyftig och sann. Vi är som skapade för varann. Hur du är skapad vet inte jag. Bara att dig vill jag inte ha. Men jag vill ha dig, Dolores, jag vill ha dig. Hur ska vi göra då, menar du? Gå skilda vägar från och med nu. Det måste finnas alternativ. Jag vill ha ut dig, ut ur mitt liv. Men säger du nej, Dolores, säger du nej? Ja, jag säger nej, Roberto, ja. All right, du noppar, då återstår bara att gå i kloster och bli munk. Bra, Roberto, jag trodde du skulle deppa ihop och få ett sjunk. Med andra munkar blir jag okej. Om de vill kramas gärna för mig. Där finns det säkert inte en tjej. Med andra munkar